Ett hundra sjuttio. Pontus Persson, Martina Claesson. 182. Fredrik Arvidsson, Lina Davidsson. 185. Andreas Claesson, Victoria Roos. 234. Benjamin Österlund, Angelica Sjöström. 240. Johan Haag och Hanna Kappen. 260. Magnus Oskarsson och Emma Åkesson. Vi har 60 målgården på golvet. Susanna laddat med en efterlåt. Varsinora. Då kör vi! You won't admit you love me. Nu kommer det att dra igång ordentligt.